Hej och välkomna till Elmia Lantbruksställefrågan, vårt samtalsforum där vi tar upp olika framtidsfrågor med experter. Nu ska vi tala om grönt kluster, hur det kan stärka det svenska lantbruket framöver. Och då har vi med oss Anna Verbich-Arner som är regionchef på LRF Jönköping. Och LRF Jönköping har ju varit projektägare och drivande i projektet Grönt kluster. Välkommen hit, Anna. Tack så hemskt mycket. Gröna näringarnas kluster, vad är det egentligen? Bakgrunden är ett behov av att samla alla de aktörer som jobbar med och för de gröna näringarna i länet och i staden Jönköping. Vi har väldigt många myndigheter, organisationer och kopplade företag till de gröna näringarna som gör väldigt mycket. Och bakgrunden är att samla den kompetensen och de insatserna för att få ännu mer verkstad. Och ni har en tydlig vision också. Ja, under första delen av gröna näringarnas klusterarbetet så samlades man kring en vision som heter marknadsinriktad livsmedelsproduktion i världsklass från Sveriges mest innovativa matregion. Och den förpliktigar den här visionen, men det är också så att den är välgrundad för vi har oerhört mycket fina gröna företag i det här länet. Hur är det tänkt att ett sånt här grönt kluster ska komma företagen till nytta? Genom att samla den mängd kompetens och allt som pågår i myndigheter och organisationer och inte minst inom högskola och forskning så ser vi att företagen kan komma till del med mer erbjudanden. Och ett exempel skulle kunna vara att man kopplar forskningen med företagen när det gäller innovationer kring livsmedel. Det kan vara produktutveckling, förpackningsutveckling och så vidare. Så det handlar om att samla kompetens och göra det mer effektivt. Att samla allt goda samarbeten helt enkelt. Ja. Och vad betyder det för Jönköping och länet om man ser till helheten? Så. Dels så kommer det ju göra länet attraktivt i den bemärkelsen att vi har så många arbetsplatser och arbetstillfällen inom de gröna näringarna, inte bara i de enskilda företagen utan i de organisationer och myndigheter och de som jobbar med det här helt enkelt. Så vi blir attraktivare som region när vi samlar våra krafter. Hur kan man tänka sig att samarbeten fungerar då när det handlar om arbeten? Ja, det kan ju till exempel vara så att om man är en familj eller ett par som vill flytta till Jönköping så kan det vara att om kvinnan får jobb i Jordbruksverket och man jobbar inom ungefär samma branscher så hittar man kanske lättare ett arbete i anslutning till detta inom de gröna näringarna. Så det gröna klustret ska kunna hjälpa till inom olika verksamhetsområden då? Ja, både för de enskilda företagen ute i länet som jobbar med de här frågorna, alltså rena primärproduktionen och branschen, men också organisationer och myndigheter som behövs för att hjälpa de här företagen och bidra med kompetens. Hjälpa både företag och arbetskraft, ja, att finna varandra. Mm. Mm. Vad är nästa steg nu när ni ska skapa det här fungerande klustret? Ja, för det är bra att du säger fungerande kluster, för det är ju inte något kluster ännu. För det är ett väldigt långsiktigt arbete att bilda kluster. Det finns ju några bra exempel i världen, till exempel Hollywood. Men man kan säga att där är vi ju inte än. Men intentionerna finns ju att samlas kring de här frågorna så att det till slut blir ett kluster. Och nästa steg är att försöka identifiera ännu mer aktörer som är intresserade av att se nyttan med det här. Att skapa en identitet för klustret och samla de olika erbjudandena som redan pågår. För det är ju också något som är väldigt viktigt. Det görs ju jättemycket redan nu. Men att vara en samlande kraft för de olika delarna. Så det är nästa steg. Vi hoppas ju på en finansiering för detta nu då under nästa år. Och då jobbar vi ju tillsammans med inte minst Elmia, det är högskolan, det är Jordbruksverket, det är Hushållningssällskapet, Region Jönköping och många fler. Och finansieringen, hur kan man tänka att den ska se ut då? Vi har ju lämnat in en ansökan till regionala fonden och Region Jönköpings län. Och LRF är medfinansiär också i denna nästa steg som är en
ett ytterligare avstamp mot att bilda det här klustret då. Och hur känner ni av intresset? Det är jättestort intresse och det är jätteroligt. Det räcker att bara titta runt omkring oss här så ser vi att grönt kluster också är basen för nästa års satsning på Elmia lantbruksarena. En hel vecka för att lyfta det svenska lantbruket och branschen. Det låter bra det. Mm. Då tackar vi dig för att du kom hit, Anna Werbich Arnell. Tack så mycket. Och vi är tillbaka igen alldeles strax, nämligen 3. Då ska vi prata med Jordbruksverket om hur vi ska stärka svensk konkurrenskraft. Välkomna hit igen då.